tror mig. Helt för mycket. Lunchpaus. Han hade efter Portugal, då hade jag bara i taket och ner och sen bara... Tjena, vart har vi varit någonstans nu då? Cyfermässan. Cyfermässan, vilket år? 2012. Vart då någonstans? Stockholm. Ja, LKU-mässan. Ja. Vi kör så här en liten spoiler här nu. Vad har du köpt för något, Lina? Jag har köpt två stycken Tintin-tidningar. Ja. Min mamma i julklapp. Det tycker hon säkert om. Ja. Och sen boken The Art of Spirited Away. Okej. Den är ju så bra. Ja, fick du kolla i den då? Va? Fick du kolla i den? Nej, det fick jag inte. Ah, okay. Men jag köpte den ändå för jag litar på att den är skitbra. Ja. Det är ju fan min sak. Och sen köpte jag... Samurai Sword. Ja! En liten sån jävel. En liten jävel. Ja. Men den är ju giftig. Jag tror jag kan få den. Ja, och den där grejen som är min, den kan vi visa sen på slutet lite snabbt. Ja. Martin, vad har du köpt? Köpte lite filmer för det mesta. Ja. Okej, okay, visst, filmer. Du vet Martin, en minut har nästan gått. Det är bara en minut kvar. Fuck. Godzilla. Okej. Okay. The Crow. Crow. Steel Edition. Och så köpte en LP-skiva. Du köpte en LP-skiva? Ja. Åh, helvete. Helvete. Den där. Här, kom och finna noise. Ut. Vad har du köpt? Jag köpte ett spel, jag köpte en tuttmatta och jag köpte ett svärd. Ett svärd? Ja. Klart. Fan, där var det. Här är min grej då. Jag köpte någon skum jävla grunka. Som inte kommer få upp nu, men vi kan försöka. Upp, upp, det gick jättebra! Ta den där. Okej, okay, det här är lite skumt. Ta den där. Och så drar du upp. Så här ser den ut. Tuffa grejer. Okej, okay, nu stoppar vi in den igen. Okej. Okay. Jag kommer inte in. Ja, men du, vart var vi någonstans? Vi var säkert med sig själva. Vadå, trevligt? Ja, det var trevligt. Var det trevligt? Ja, det var trevligt. Åh, oh, vad bra. Okej, okay, vi får hålla så här ett tag lite. Men tack för oss. Hej, hej. Hej.